Man kan säga så här, det finns två huvudstäder i Europa som saknar lagliga väggar. Det ena är Minsk, Vitrysslands huvudstad. Där är det också förbjudet att till exempel klappa händerna på allmän plats. För man är oerhört rädd för medborgarna, för att det är en diktatur. Ja, och sen finns det en huvudstad till då där det saknas lagliga väggar. Och det överlåter jag till tittaren att gissa vilken det är. Producing. From listening to records, I just knew what to do. I mainly taught myself. And, you know, I did pretty well, except there were a few mistakes but that I made that I have just recently cleared up. I'd like to just continue to be able to express myself as best as I can on the instrument. And I feel like I have a lot of work to do. Still, you know, I'm a student of the drums. And I'm also a teacher of the drums, too. You know? Alltså, graffitimässigt är ju Stockholm ganska deprimerande liksom. Men de som på något sätt tror att kampen har vunnits eller att liksom att den på något sätt skulle vara död har ju totalt missuppfattat hela grejen. Och gör förhållandevis mycket här också, men man ser inte så mycket. Det tvättas väldigt mycket snabbare. Alltså när det gäller olaglig graffiti och klotter så är det ett jätteproblem. Vi ser att vi lägger väldigt stora resurser på att bekämpa nedklottring. Och det är någonting som vi äntligen har sett att det minskar. Men det är fortfarande väldigt många miljoner som vi lägger på att ta bort klotter. Vi har en saneringsgaranti att inom 24 timmar så ska man ta bort klottret. Jag tycker att stilen har förändrats lite grann genom åren. Liksom. Det finns vissa som har blivit väldigt mycket bättre, liksom, och så här, men det finns också de som har blivit fruktansvärt mycket sämre. Och de som är yngre idag, jag ska inte kasta en skugga över dem, men alltså, jag tycker de har inte samma liksom, så här, konstnärliga vilja i sina verk. Liksom. Jag tycker det skiljer avsevärt liksom, från den tiden när jag växte upp. Då när vi började så var det ungefär 16 000 anmälda klotterbrott. 2010 hade vi 46 000 anmälda klotterbrott. Och i år så kommer det kanske sjunka lite. Men det vi vet är att den allmänna uppfattningen med de som sysslar med det, med sanering och ja, de som jobbar inom staden SL, de tycker att det har gått ner klottret. Så att, ja, vi får förlita oss på att det kanske minskar lite då. Och graffiti, alltså det är också en fråga man måste ställa sig då, liksom. För graffiti har ju liksom haft en ursprunglig betydelse av att också ha liksom gjorts på platser som inte har varit tillåtna. Alltså det är ju också en sån där, alltså det är ju den här frågan om, handlar om graffiti i sitt liksom så här sociala och politiska utgångspunkt. Liksom, varför har den uppstått? Det är ju den frågan som man egentligen ställer, som måste ställa sig. Liksom. Varför har graffitin uppstått som konstform? Alltså, och det är klart, det har ju med att det är en reaktion mot någonting. Sen har vi nolltolerans, och det är staden som då har tagit den för att i samband med att man vill ha Stockholm rena vacker projekt som var för några år sedan. Och då vill man inte ha det här klottret för att det anses förfulande av de flesta. Och det skapar en otrygghet på de platser där det är mycket klottrat. Så därför har man tagit den nolltoleransen. Och har man en nolltolerans, då kan man ju till ena sidan säga att ja, vi har en laglig vägg, där tolererar vi det här, men här tolererar vi inte. Utan ändå tolererar man det, tolererar man det inte. Och idag är det så att vi tolererar inte någon form av skadegörelse genom klotter. I den här frågan är det så att det finns extremt mycket åsikter och väldigt lite kunskap. Och det där är inte jag som har sagt, utan det är faktiskt en av de tjänstemän på Brottsförebyggande rådet som vet mest i den här frågan. Har sagt det här liksom att ja, det finns väldigt mycket åsikter men väldigt lite kunskap. Och det
får du gärna, alltså åsikter är ju kul liksom, men problemet blir ju att ansvariga politiker bygger en svindyr politik på åsikter som kostar mig en massa skattepengar utan att liksom ha någonting på fötterna. Och det är, tycker jag, ett problem. Ja, Stockholm har ju liksom varit förblindad av andra städer och trott att det här liksom är den bästa vägen. Försöka kämpa hårt mot hårt och såna här grejer liksom, och det brukar inte funka så bra. Så att för mig är det mest skrattretande att man fortfarande kan utöva någonting så stenhårt utan att liksom backa lite grann och försöka titta lite grann ifall det verkligen är så smart. Speciellt när man ser på andra städer som kanske håller på att leka samma lek där nolltolerans vibben liksom, och de har också lagt ner liksom. Det funkar liksom inte. Och jag tycker på tiden att Stockholm börjar så här skärpa till sig. Där samhället på något sätt ska säga åt människan vad som är rätt och fel liksom. Och där man med alla medel kan tänka sig att lura in medborgaren och liksom på något sätt få folk att bilda en opinion mot någonting så enkelt som kreativitet. Jag vet inte, jag tycker att det är skrattretande. Det är inte en homogen kultur, hela graffitikulturen är så enormt bred liksom. Vi har människor som är liksom konstnärligt begåvade som håller på med det här och tycker att det är liksom en del av deras utvecklingskonst. Alltså konsten i sig är liksom en mening för dem liksom, att verka och leva. Man måste mötas där liksom, och se att ja, men de som har potential och vill hålla på med det här ska ju få göra det. Liksom. Och inte för den nödvändigheten skulle liksom göra det olagligt. Alltså, det är inte så jag menar, utan man måste ha en arena liksom. Och där är lagliga vägar ett jag tycker ett givet alternativ i en kulturhuvudstad framförallt. Där man ska främja konst, kultur och ungdomsverksamhet i övrigt liksom. Nej, jag tycker vi ska hålla fast vid nolltoleransen. Och vi kan se Riksteatern ordnar ju en graffitifestival på Södra Teatern på Södermalm en gång om året. Eller de har gjort det nu några år, som heter Art of the Streets. Och vi kan se att när den festivalen pågår så ökar, alltså klottret på Södermalm ökar den helgen. Och det tror jag, alltså, och då kan man också se att har man såna här lagliga väggar, och jag tycker inte att det är så konstigt. Alltså om man går runt med sprayfärg i väskan och man är på väg till ett plank, så klottrar man lite grann på vägen dit och sen kanske man klottrar lite grann på vägen hem. Och det är det som jag tycker är problemet med lagliga väggar. Ordet nolltolerans, det används ju för att visa att vi accepterar inte det här fenomenet. Problemet är ju bara att när man använder ordet nolltolerans i samband med till exempel graffiti eller med tiggeri i tunnelbanan eller med andra fenomen, det är inte fenomen som är olagliga. Och där har man alltså ett problem. Så därför så är det ett nonsensuttryck, nolltolerans. Alltså det man har är att man har en policy mot graffiti. Och det heter ju policy mot klotter och liknande skadegörelse. Men också ordet klotter är ju ett icke-ord, därför att det motsvarar att kalla någon för CP-mongo eller svartskalle eller någonting. Alltså det är ett ganska gravt nedsättande ord om någon som tydligt visar. Det säger mer om den som använder ordet än vad ordet säger om graffiti egentligen. Det finns ingen lösning på skadegörelseproblematiken. Alltså, det kommer alltid att finnas. Det är ungefär som fortkörning. Det finns ingen lösning på fortkörning. Man bygger kameror och man har polisrazzior, men folk kör för fort ändå. Alla som jag känner som har körkort kör för fort hela tiden, fast det är ett brott liksom. Det finns ingen lösning på det, men däremot så är de lagliga väggarna en jäkligt viktig medborgerlig rättighet. Det är för att vi, alla medborgare, ska kunna ha någonstans att kommunicera med varandra på allmän plats, att uttrycka sig. Och det saknas. Det är oerhört viktigt. Och jag tror dessutom att det är så att om man ger folk möjlighet att ta ansvar, så tar också många människor mer ansvar. Men Sverige på något sätt lever, trots att vi har ett borgerligt styre idag, så lever man fortfarande i en väldigt auktoritär stat. Liksom. Att staten hela tiden ska säga till folk vad som är rätt och fel. Och det är naturligtvis kanske då bra i vissa fall när det gäller att man ska leva sunt och så vidare, om man nu vill leva sunt. Men i många fall så blir det ju väldigt problematiskt, till exempel när staten ska tala om för en vilken typ av musik man ska lyssna på. Eller framförallt tala om för en vilken musik
man inte ska lyssna på rap i det här fallet, eller man ska inte hålla på med just graffitins bildspråk, för att det är fel liksom, och det ska förbjudas. Men sen är ju också den här frågan om att om nolltolerans verkligen hjälper. Alltså ja. Det är ju liksom, det är nästa fråga liksom då, att det var någon Helsingfors, en politiker från Helsingfors som har varit här, som där man hade nolltolerans förut, och sen så släppte man på det för man insåg att det funkar inte. Alltså det är ju det här, om man nu vill få bort, om syftet är att man vill få bort graffiti från platser som inte är lagliga, då är frågan, är nolltolerans den bästa vägen? Det finns ingen debatt. Det är det som är problemet. En debatt kräver ju pålästa antagonister eller pålästa debattdeltagare, och det finns ju inte. För att det finns inga graffitimotståndare idag i Stockholm som är pålästa. Och som jag sa tidigare, det vore jätteroligt om det skulle komma, för då skulle man äntligen kunna debattera på riktigt. Som man gör i andra frågor inom politik, när det gäller ekonomi eller utbildning eller vad det nu är. Liksom. Man har olika teorier och man kan liksom underbygga sina påståenden med forskning eller vad det nu är. Liksom. Men det finns ju inte inom graffiti. Jag tycker vi ska följa frågan, och i Helsingfors till exempel och i Oslo så hade man tidigare nolltolerans, och sen så tog man bort det, och då har man sett att klottret har ökat, och jag tycker vi måste följa det under en längre tid, och vi måste också följa liksom hur det utvecklar sig i Stockholm. Men om det skulle visa sig att i de städer där man har lagliga väggar, där minskar den olagliga klottret av graffitin, då tycker jag vi ska vara beredda och ompröva och säga att ja, men vi kanske borde testa lagliga väggar i Stockholm. Men än så länge så ser vi precis tvärtom, att det är vår nolltolerans som leder till minskat klotter, och att det är andra städers generösare politik för lagliga väggar som leder till ökad skadegörelse. Oj, jag tror att det kommer bli en ändring i den här frågan, för att jag tycker att den part som är mot det här, de har inte tillräckligt bra underlag för att argumentera för ett förbud, en nolltolerans. Och vad jag har förstått så är inte nolltolerans, det är sällan en bra metod att verka mot ett sånt här fenomen. Och särskilt inte mot subkulturer. Där är det ju faktiskt så att en nolltolerans tror jag snarare bara triggar vissa dåliga beteenden inom subkulturen. Så att, tyvärr, jag hoppas på att det kommer bli en ändring, för att jag tror att det kommer gynna staden på sikt. Om man ser det som att det ska utvecklas till en konst, om det ska liksom kunna vara en konstform, så borde väl liksom lagliga vägar, tycker jag, vara en väg framåt. Det kan inte vara bara reklam som får finnas i våra städer. Det måste få finnas en kreativitet där människan, den lilla individen, också får uttrycka sig. Jag tycker att det är viktigt. Jag hoppas och tror kanske att det kommer släppas. Jag tror att den här nolltoleransen kommer att spricka. Man kommer liksom inte kunna hålla fast vid det. Man måste liksom gå vidare, släppa det, se om det går att hitta andra lösningar. Kanske någon laglig väg här och där. Kämpa vidare med olaglig graffiti. Visst, kör på det. Försök få fast folk som målar olagligt. Det är liksom, den leken kommer fortfarande finnas för andra människor, men folk som inte gillar att springa runt och jävlas måste liksom få möjlighet, tycker jag. Det är vad jag tror, eller hoppas. Och vad jag tror, det är exakt samma sak. Jag tror att det kommer bli så. Jag har svårt att tänka mig att Stockholm kan hålla på liksom i 10 år till och bara ödsla miljarder på bullshit. Men jag tycker att som politiker så ska man inte säga, alltså jag tror att vi kommer ha kvar nolltoleransen framöver. Men kommer det fram fakta eller statistik som visar att ja, men det är inte den politik vi bedriver som är bäst, utan det är en annan politik, då tycker jag vi ska ändra vår politik. Så jag är ganska öppen för vad som kan hända framöver. Vad jag hoppas händer är naturligtvis att de styrande partierna tar sin kulturvision 2030 på allvar och gör om Stockholm till ett Berlin.
Och jag är jättenyfiken på exakt vad det är som kommer bli som Berlin här. Om det är dygnet runt öppna klubbar, om det är stora gatufester som arrangeras av medborgarna själva, om det är drogliberalismen, om det är lagliga bordeller, om det är den enorma utbudet liksom av graffiti och gatukonst, om det är den höga arbetslösheten. Alltså vad är det som kommer bli som i Berlin här? Berlin utmärks ju framför allt av en sak, och det är tolerans. Och det finns bara en sak som inte fungerar i en tolerant stad, i ett tolerant samhälle. Och det enda som man inte kan vara tolerant emot, det är nolltolerans. Allt annat liksom är man tolerant mot, men inte mot nolltolerans. Det är det som är liksom grundidén med toleransen. Så att vill man bli som Berlin, så är det första steget definitivt att avskaffa nolltoleransen och införa en tolerans istället. Och tolerans, det betyder ju just att acceptera sånt man inte gillar, men som är naturligtvis inte olagligt. Men man får helt enkelt tåla saker man inte gillar. Så är det. Och det är en väldigt viktig insikt, tror jag, om man vill att Stockholm ska kunna växa och bli liksom en stad och ha någon slags urbant liv och sådär. Då är det en av de grundläggande liksom insikterna, att bor jag i en stad med massa andra människor, så blir jag tvungen att tåla och höra dem och se dem och känna lukten av dem. Jag blir tvungen att tåla att det byggs nya hus. Jag blir tvungen att tåla också sånt som liksom skateboardåkning och graffiti och affischering och så vidare. För det är saker som kommer att ske om många människor samlas på en plats.